En liten pump fyller en tank på en timme, alltså på 60 minuter. En stor pump fyller samma tank på 15 minuter. Så jag skriver här 60 minuter som är en timme. Om båda pumparna startade samtidigt, hur lång tid tar det då att fylla tanken? Ja, om den här lilla pumpen fyller en tank på 60 minuter så kommer den här lilla pumpen att fylla en 60-del av tanken på en minut. Så jag tittar på hur mycket, hur stor andel av tanken som fylls på en minut och när jag löser uppgiften så skriver jag inte det här hur stor andel av tanken fylls på en minut utan jag skriver så lite som möjligt för att göra min beräkning så snabbt som möjligt. Så den lilla pumpen fyller en tank på 60 minuter Det betyder ju det att varje minut så fyller pumpen en del av tanken. Så jag har en så sådär. Och så sen har jag en stor pump Fyller samma tank på 15 minuter Så på en minut Så fyller den stora pumpen En femtondel Av den här tanken Så det här är hur mycket de fyller tillsammans Och nu måste jag göra det här liknämnigt. Och jag vet att det går fyra För det här är 15 minuter Jag vet att det går fyra stycken kvartar en timme. Så det går fyra stycken 15 minuters pass på 60 minuter. Så det här är detsamma som en 60-del plus fyra stycken 60-delar. Jag multiplicerar 15 med 4 och får 60 och jag multiplicerar 1 med 4 och får 4. Jag förlänger alltså det här bråket. Så då får jag alltså fem 60-delar. Sådär, så här är stor Del av tanken fylls varje minut Och då vill jag ju att det här ska bli 60 här uppe Så jag tänker det hur många gånger ska jag fylla eller hur många gånger går 5 i 60? Så jag tar och tittar på 60 Delat med 5 Det är lika med 12 Eller jag kan tänka så här också Jag har 5 60-delar. Vad ska jag multiplicera det med för att hela tanken ska fyllas, alltså det där ska bli 1. Eller så kan jag tänka mig klockan. Sådär. Om ett helt varv på klockan, det är 60 minuter. Och så sen tänker jag mig hur många såna här 5 minuters tårtbitar finns det på ett varv i klockan. Sådär. Jo, det finns 12 stycken såna här 5-minuters tårtbitar Alltså behöver jag 12 stycken såna här 5-60 underdelar för att få en Så oavsett hur jag tänker och gör det här sista steget så kommer jag fram till 12 minuter Så C-alternativet 12 minuter är det korrekta